I min serie av instrument som du borde spela har vi kommit nu till theremin. Det är den här trälådan här, konstruerat av en ryss på 20-talet någon gång. Det är alltså föregångaren till alla syntar som finns. Man kan säga att i en modern synt idag så ryms det kanske 500 sådana här, eller vad vi ska dra till med. Den här rör man inte vid när man spelar. Om man inte vill få tyst på den. Lite annorlunda, va? Den vänstra bågen här, ju närmare jag är, ju svagare blir ljudet. Och den övre här, ju närmare jag är, ju ljusare blir ljudet eller tonen. Det är Moog som tillverkar de här, och just det här instrumentet den köpte jag privat för några år sedan, men den finns här i butiken florid.se till salu. Jag kan inte lira så perfekt, men det följer med en DVD-film av en fantastisk kvinna som heter Clara Rockmore. Kör det på YouTube så får du höra en som verkligen kan. Men vi kan väl ta någonting enkelt. Vi tar en jullåt, va? Det kör vi. Den tonen. Sen gör du, för att dölja att jag är dålig på att intonera, så kör jag lite vibrat och så här. Det är fiffigt, va? Jag vet. Men det är ett spännande instrument, visst är det. Man kan terrorisera många. När jag hade med den till skolan, gissa om ungarna tyckte det var festligt att försöka hitta tonerna. Theremin finns. Ha det bra, det finns mera instrument i den här serien. Och det finns en del att köpa här. Vi hörs.